dags att bege sig mot det libanesiska köket som finns på restaurangen Okko i den vackra miljön på Hipp. Så står jag här med Meisam. Du är delägare och driftsansvarig för Okko. Det stämmer jättebra. Ja. Vad är Okko för en typ av restaurang? Okko är en dinner club. Mm-hmm. Så det ska vara mycket happening, mycket saker som ska hända med ett libanesiskt kök. Och vi har faktiskt blivit valda till Sveriges bästa libanesiska restaurang, världens tredje bästa libanesiska restaurang. Otroligt, här i Malmö. Årets kulturrestaurang i Sverige och vi är den enda libanesiska restaurangen som har varit med i White Guide. Oh wow. Vi är väldigt kända för våra cocktails, så innan maten så rekommenderar jag verkligen en cocktail. Vi har endast libanesiska viner. Så vi håller oss till konceptet där och sen maten, där finns jättemycket gott. Men vi är väldigt kända för vår hummus och för vår tabbouleh. Så här får man ju liksom det hela libanesiska köket bjuder på. Och självklart har vi falafel också. Ja, ni har det. Ja, det är bra. Tusen tack. Tack själva. Tack för att ni kom. Tack för att ni har tittat. Detta var bara ett litet smakprov på all den matkultur som Malmö har att erbjuda. Ta någon som du gillar, kollegor, vänner, bekanta, främlingar och gå ut och ät. Och ha det riktigt, riktigt gott.